Hej hej och välkommen ska du vara till ett helt nytt avsnitt Ghost Recon Wildlands på min kanal. Och idag tänkte jag att vi fortsätter med det vi höll på med sist. Vad var det vi höll på med sist då? Var inte det, vad heter det, uppdragen det är kanske? Jo, det måste nästan vara så vi fortsätter därvid med uppdragen. Ja, så jag har streamat detta en hel del. Så jag har låst upp så jag kan... ringa efter en bil. Var tog bilen vägen? Jag ringde efter den ju. Jag vet fasen om vi... om 70 sekunder. Vi får väl springa här och kolla. Springa och kolla lite runt om. Så jag har spelat en hel del. Så jag vet inte ens vad vi ska. Dit upp tydligen. Okej, då ska vi bara ha en bil också. Ja, men 30. Ja. Vi får ta den här skrothögen så länge. Ja, ska vi bara vänta på gubbarna med. De som ska följa med. Oj. Jag bara inser att tekniskt sett, vad är det för jäkla språk då? Det här 6, vad är den delen vi har typ klarat av? Det är den. Sex, sex, tre, åtta. Vem är då? Han är utslagen. Eller är det han? Nej. Där uppe har vi nått. Vi behöver då en... vi ska ner dit, ja. Men när vi ändå ska dit kan vi ta ett sånt... Intel? Tycker jag. Allt. Att vi kan göra. Ska vi se... här. Vi hoppar ut och sen då gör vi att ringa efter E. I asked the rebels to send over a vehicle for us. Ja, ingen aning. Vad bilen är här? Nej. Ja. Skitsamma. Då tar vi helikoptern dit vi ska. Så.
Oj, det var fel. Det var jag lyckas tydligen få back på skiten. Så ja, tekniskt så jag får hoppas att det funkar nu. Eftersom häromdagen när jag streamade då på YouTube, så på YouTube-kanalen så kraschade. Och då blev jag trött på att och gick och la mig istället. Det var ändå typ 1 eller något. Något sånt. Det är folk här. Så. Vi behöver köra upp drönaren. Där har vi den. Där har vi någon. Två stycken till och med. Om vi då tar snipprarna. Nej. Vi behöver komma upp lite. Högre. Oh. The lieutenant's trying to escape. Oh crap. Fucking hell. Det var fel. Fel vapen. Nej men. En helg då. Kommer nog bli perfekt. Så. Och givetvis. Oh. Nej, jag är nere. Fuck. Men vi tar en liten paus här tills jag har rensat av stället så är vi då. Ja, då var vi tillbaka här igen. Och nu har vi rensat av lite folk här om man säger så. Hey, we got locals tweeting about some crashed smuggling planes. Then we need to destroy those shipments before the cartel recovers them. Oh yeah. Santa Blanca commendation. Those Sicarios will be missing this. Think I can wear this with a class A uniform? Ska vi se. Vi har en sån intel kvar här än. Där är han. Det. You better start talking, asshole. Två där då. But I'll tell you this one thing. Så.
Valence. Då ska vi bara ta och plocka all supplies också som är här. Så då var vi bara rensat här. Jag råkade nog tydligen avsluta på något vänster. Ja. Inspelning, men så. Då ska vi till vilket där nere har vi skill point i alla fall. När vi ändå är här vill säga så kan vi ju ta och ja, köra ta skill point FG. Ska vi se om det är något farligt här. Yes. Så. Sådär ja, då var vi nere också. Här har vi då skill point och sen har vi sen har vi skill point eller inte skill point utan medicals. Jaha. Har jag fyllt på skott? Det är mer än vad jag... jag själv visste. Jag vill döda helikopter. Den pistolen ska vi nog byta ut faktiskt. Oj. Den är... vända, jo. Hopp. Nu ska vi bara hämta lite skott också. Och sen att vi tar och springer bort. Men, får jag gå ut här eller? Är mycket folk trots. Det är... en hel del här ser det ut som. Vad är han för snubbe då? Ingen aning, men så. Nu är det synkat. Där, i alla fall.
Där då. Så. Har vi ett par kvar här. Fuck. Tog det slut med. Så. Det var kanske inte det bästa. Någon bra idé det där. Att skjuta emellan. Benet på. Eller hjulet på flygplanet. Ska vi se hur här vi är snart framme. Och sen när vi har lämnat denna så kan vi avsluta för idag, tänkte jag. Ja, så får ni inte glömma bort att tumma upp klippet och kommentera heller för den delen. Och prenumerera också gärna, för då missar ni ju som sagt inga klipp på kanalen. Ja, att fan. Vi får göra en sväng om här. Oj då. Just det. Oh, ja. Då har vi klart av side mission. Montauk is on Blanca's primary training ground. They've got a number of military style training camps in the province and bring in recruits all over South America. And Muro is spending big money to bring people in with special forces background to train for cartel recruits. The senior instructor is former U.S. military, but we don't know much more than that. I need you to gather intel on the cartel's training ops and get me an ID on the senior instructor. Nu går inte den längre i alla fall. Nej, nu är det faktiskt så att det är slut för idag. Men glöm inte på att tumma upp klippet, kommentera, prenumerera, så ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt på min kanal, så ni får ha det så bra så länge.